Kjartansson är stark på skallen. Arnason också där inne. Det blir lågt slagen hörna mot Berget. J Södra slår undan i alla fall temporärt. Jotun. Kristiansen. Din spelet är farligt. Ja, det är riktigt bra. Och Rasmus Bengtsson nickar in 1-0 för Malmö FF efter bara 3 minuters spel. Mardrömsstart för J Södra på hemmaplan. Men drömstart för Bengtsson och MFF. Ja, det är verkligen riktigt fint inlägg det där. En Bengtsson som har dröjt sig kvar efter fasta situationen. Stark i närkampen med två spelare som står ner och kampar. Bengtsson, den som når högst då. Egentligen bara styr in den där bort och hörner. Mycket fint fotbollsmål. Och Allan Kuhn som... Kibitski som tar den där vägen. Sive, fräckt spelat. Och blir det av det här. Det blir ett läge! Ja, det blir mål för J Södra! Pavel Kibitski! Första målet på 47 år i Allsvenskan på Stadsparksvallen. Så inte undra på att de firar. Kibitski. Ja, och vad rörlig han har varit inledningsvis. Sen har vi en straffsituation. Där upplever jag det. Inte Kibitski. Han spelar vidare. Och istället det där elegant. Sätter den där precis där. Wieland inte har någon möjlighet att flytta sina fötter. Tätt in till fötterna. Och vi ser på Wieland. Hamnar lite på rumpan. Vaket. Mycket vackert. Pavel Kibitski. Ja, det är stödjebenet där för Wieland. Ja. Och kan inte... röra sig mer än så. Släppt inåt bakåt. Fendrich får fortsätta. Thelin släpper. Skott! Där är det bra! Det är hur elegant som helst! Daryl Smiley trycker till från lite över 20 meter. Och Wieland kan ingenting göra. 2-1 i Södra. Ja, en mardrömstart i andra halvleken. Allan Kuhn som har varit inne på pekat att vi ska vara täta den där ytan. 2 gånger har man inte in redan. Sen får man en Daryl Smiley som väldigt avslappnat, väldigt elegant får stå. Titta, bara egentligen pendlar in den där i det hörnet han vill ha. Helt rotar bort för Johan Wieland som sträcker ut vad han kan. Jo Inge Berget står precis framför Smiley. Återigen spelare som ligger ner. Kalisir som är uppe. Smiley och Kibitski som är fri för 3-1 i Södra mot Malmö. Kibitski lyfter bollen i mål. Vilket avslutet av Kibitski. Han straffar sina gamla lagkamrater och J Södra leder med 2. Första läget duellen och sen iväg vinner man nästa duell också. Karriärna så på Mellis. Alltså nu har vi kylande där i precis vad man vill ha i Jönköping. Kontringsmålet, Kibitski i djupled. Och såklart kylande man kommer fri. Oj, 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 vilket fotbollsgodis. Och att Daryl Smiley går upp och bara kör över i den där närkampen. Nickduellen. Får i bollen några sekunder och tvinga hem Malmö. Rosenberg vänder bort Kalisir. Berget. Det där är bra spelat mot Guillermo Molins och här Berget. Reducerat och nu har MFF vittring. Ja, såklart är det han, Jo Inge Berget. Här kommer man, vi ser, vi har radat upp 4-5 spelare utanför straffområdet, i det här fallet endast 2. Och plötsligt finns det ytor att spela in bollen på. Molins i första läge, Kajtop, första misstaget, första konstiga grejen han gör i matchen tycker jag. Ja, och Jo Inge Berget där som en sniper och snappar upp den där. En kyla ifrån Berget.